Jag ser dem, Mia. Jag ser dem. Där borta på den mörka ovädershimlen. De är där allihop. Smeden och Lisa. Och riddaren Ravel. Och Jöns och Skat. Och den stränge herren Döden. Bjuder dem till dans. Han vill att de ska hålla varandra i händerna. Och så ska de tråda dansen i en långa rad. Och först går den stränge herren med Lio och Timglas.